Hej och välkomna till RUM, Riksförbundet Unga Musikanters intervjuserie Fråga Proffsen. En serie på 10 program där vi intervjuar intressanta och inspirerande kulturpersonligheter. Jag heter Petter Ströbeck och är redan programledare. Jag är också RUM-medlem och går just nu på musikutbildningen på Södra Latin. Idag ska vi intervjua skådespelerskan och manusförfattaren Emma Molin. Välkomna till RUM Frågar Proffsen. Hej Emma! Hej Petter! Vad kul att se dig. Ja, detsamma. Ja, jag måste fråga först, var befinner du dig någonstans? Jag befinner mig i mitt sovrum, i mitt radhus i Stockholm. Ja, jag ser Chevy Chase där i bakgrunden. Chevy Chase. Ja. Ja, det är en barndomshjälte för mig. Ja, det förstår jag. Jag tänkte gå till just din barndom till att börja med. För att RUM är en organisation för unga människor främst. Och därför undrar jag lite var du växte upp till att börja med. Jag växte upp på Lidingö som ligger strax utanför Stockholm. På en folkhögskola och en skola som utbildade präster. Och för att min pappa var rektor där. Min mamma är också präst. Och det var en väldigt kreativ miljö. Det var ju liksom massa unga människor och det fanns drama på skolan och en kreativ miljö helt enkelt. Ja, och det leder oss ju perfekt till vår första tittarfråga som är från Ester Falk i Jönåker och den kommer här. Aha. Hej Emma, jag heter Ester från Jönåker. Spelar du teater nu lite? Hej Ester! Ja, det gjorde jag. Dels så, för jag var väldigt mycket i kyrkan när jag var liten eftersom min mamma och pappa jobbade där. Och där så är det liksom, man sjunger och mycket sånt inbakat liksom i gudstjänsten kan man säga. Men sen väldigt tidigt så hittade jag till den kommunala teaterskolan på Lidingö som heter Sagateatern. Som var jätteduktig på att plocka upp barn och ungdomar som hade teater. Jag har också gått där. Du har det? Ja, men och det är jättemånga som jag jobbar med nu som har det. Alltså, där träffade jag de som sen blev Grotesco-gänget som jag har jobbat med jättemånga år. Och alla de har gått där. Ja. Jag tänkte faktiskt gå in på Grotesco-gänget också för att du har ju jobbat med dem som sagt sedan du var väldigt liten och ni har varit väldigt framgångsrika, men det har ju också varit många pauser och så väldigt ofta. Vad tycker du är för- och nackdelarna i att jobba med ett humorgäng så där tidigt och att fortsätta göra det nästan hela livet? Dels så var det otroligt roligt. Det var så himla kul att först hitta någonting som jag tyckte om att göra och sen hitta massa andra människor som också tyckte om att göra samma sak. Så det har varit fantastiskt kul och också en trygghet och tidigt haft med sig andra människor som liksom som man kan säga att man pratar samma språk som. Alltså som man liksom man fattar varandra. Så det har varit fördelarna. Och sen så rent liksom karriärsmässigt om man ska säga så har vi ju hjälpt varandra på något sätt. Vi har liksom dragit varandra. Om det har gått bra för en så har det liksom har andra kunnat haka på och liksom har det gått bra för någon annan. Så det är liksom på något sätt har vi hjälpt varandra framåt. Men sen det svåra tycker jag har varit att när man fortsätter att umgås med människor som man träffar sig tidigt i livet så kan det ju bli att man liksom får invanda roller och att man inte tar sig ur dem utan att det blir att man man fastnar i olika roller och sådär. Ja. Och du har ju inte bara skådespelat för Grotesco, du har också skrivit en del. När bestämde du dig för att liksom börja skriva också? Var det något som alltid har funnits eller var det något du behövde lära dig? Alltså, jag skrev mycket när jag var liten. Men sen så när jag ville bli skådis. Eller då var det liksom inte så vanligt att man kunde hoppa mellan yrkena på det sättet som folk gör nu. Utan var man skådis, då var man skådis. Då gick man scenskolan och så. Men sen har det luckrats upp.
så liksom då kom den tanken tillbaks att jag ville ju faktiskt skriva också. Vad var det som exakt fick dig? Var det någon som bara... Hände det någonting eller fick du ett speciellt jobb som fick dig att börja skriva? Eller Nej, men det var faktiskt... Alltså dels för länge sedan så fick jag jobb på... För länge sedan så fick jag jobb på radio och började skriva. Och sen så halkade jag ur det. Då bodde vi i Malmö och så fick jag barn och så flyttade jag till Stockholm. Och sen kunde jag jobba som skådespelare i massa år utan liksom att ens... Ja, jag behövde inte det för försörjningens skull. Men sen så, det var när vi började spela ihop med Grotesco mer på scenen, liksom, alltså, som vuxna. Och vi skulle göra säsong 3 så kände jag att så här, nu ja, det kändes som att jag behövdes, om man får säga så. Ja. Det var bara en massa snubbar som satt och skrev liksom, och de skrev till sig själva, med all respekt. Det gör jag också. Men det behövdes någonting mer. Och jag såg att det fanns en plats. Så då tjatade jag mig till det. Och så till slut fick jag vara med. Ja, det finns ju ett avsnitt i tredje säsongen som jag har för mig heter Ladies Night. Men jag är inte helt säker. Som du var med och skrev då. Ja. Som också handlar om kvinnor i humor. Eller kvinnor i liksom... I största allmänhet i så här writers room och så. Ja, hur känner du inför det? Tycker du att det är liksom... hur ser humor i Sverige ut idag, tycker du, gällande jämställdhet? Är det svårare att vara som kvinna? Ja. Och varför då? Varför? Ja, men, alltså, det är liksom det som vi försökte berätta om i de där... Det här när man... Att vara rolig och jobba med humor, det krävs ju att man tror på sina egna skämt. Alltså att att man lyssnar så starkt på sin egen röst. För att man måste liksom hålla sin linje. Och jag tycker så här, om jag tittade på hur de här andra killarna i Grotesco hade det, så de slapp en massa distraktioner som inte jag slapp. De fick vara i fred med sitt skapande på något sätt. Men som tjej så dels blir man ifrågasatt hela tiden. Men också så förväntas man liksom tänka på sitt utseende. Man förväntas vara snygg samtidigt som man är rolig och liksom... Alla de där sakerna. Och sen så var det så frustrerande liksom, för att man hela tiden fick höra att så här, tjejer är inte roliga. Och då började jag säga, men okej, ja, säg att det är så då. Vad beror det på liksom? Och ville gå till botten med det där. Så det är väl det. Det går liksom inte att säga. Det handlar om det här. Utan det är hela tiden så här små nyanser som gör att man slutar tro på det man gör. Förstår du vad jag menar? Det tror jag säkert man kan känna igen som kille också. Det är liksom jättemånga som har sagt att det är en tuff värld. Liksom. Men just det här handlar ju om tjejer i den humorvärlden. Men tycker du att det har blivit någon förändring de senare åren? Eller efter kanske till och med ni släppte just det avsnittet? Ja, det avsnittet kom precis samtidigt som hela den här MeToo-rörelsen drog igång. Och liksom hela det skrället. Så skrället, alltså, det var ju en otroligt positiv revolution. Men det har hänt jättemycket. Det pratas om det. Samtidigt så kan man bli så här, va? Har det inte hänt mer än så här? Nej, för det är just de där subtila sakerna som är svåra att komma åt. Liksom att man är alltid tjejen i rummet. Alltid. Liksom. Det går inte att komma ifrån. Det är otroligt frustrerande. Det kan jag fortfarande reta upp mig på. Ja, men tycker du att det ska vara liksom fler tjejer i humor? Eller ska det vara liksom lika mycket? Eller vad säger du på det? Alltså, säger du att du liksom... Men nu är det ju jättemånga roliga tjejer som kommer fram och får komma fram och som också har det självförtroendet och bara kör. Och det är ju ljuvligt. Men liksom, jag menar, sen pratade jag med, alltså apropå representation överhuvudtaget, liksom, och den här Black Lives Matter-rörelsen som är högaktuell just nu. Jag pratade med Kodjo Akolor som ju är mörkhyad och komiker, som var, det här avsnittet samlar alla manliga svenska komiker i ett rum, det här Ladies Night-avsnittet. Och han var där och han var, ja, men jag tittar mig omkring, jag var ju den enda svarta. Det finns ju inte liksom så här, så att hela humorsverige är ju väldigt snävt. Liksom, vad är en komiker? Jo, det är en vit man liksom. Det är så har man ju tänkt förut. Och det tror jag lever kvar som svar på din fråga.
Ja. Det här kan ju vara en väldigt svår fråga också, men hur tror du vad tror du är det bästa sättet att få kvinnor att våga gå in i humor? Hur gjorde du liksom när du var liten? Hur vågade du gå in i humor? Det började ju liksom, alltså ganska länge får man vara, alltså det började som en lust från början. Alltså jag tyckte att det var kul. Jag växte ju upp med Chevy Chase och liksom Galenskaparna och så här. Jag älskade humor. Det var liksom först när jag var så här 17-18 som jag fattade att vi inte hade, alltså som någon ens sa till mig så här: vad kul att du är tjej och vill vara rolig. Att det skulle vara en skillnad. Jag hade liksom inte ens reflekterat över det. Så det är väl dit man vill komma. Att det är så här, men det är väl självklart att tjejer också, alltså det behöver vi inte ens prata om mer. Dit vill man ju komma. Men jag tror att det är så himla bra att vi pratar om det tills vi är där. För att det är liksom, att som tjej, att någon sätter lampan på det, tror jag är nyttigt. Att så här, att det är inte dig det är fel på, det är systemet. Det är det som är så viktigt. Jättebra. Ja, jag håller med dig. Jag tycker vi tar en till tittarfråga. Ja. Och den här kommer ifrån Ivar ifrån Växjö. Och den kommer här. Hej Emma, jag heter Ivar och kommer från Växjö. Och jag undrar hur du skulle vilja beskriva din kreativa process. Hej Ivar, vad jobbigt, måste jag, känner jag. Men det kan vara så jobbigt med kreativa processer. Alltså, och det beror väl på vad man gör. Om man är i en grupp så bråkar man ju efter ett tag. Men är man själv, då bråkar man ju med sig själv. Men det är väl det där. Jag har ju sett så här liksom roliga Instagram-kurvor så här, hur det går. Man är så här otroligt självförtroende så här. Alltså det jag gör, det har ingen människa gjort någonsin. Och så nästa dag så tänker man så här, men så är man platt liksom, som en pannkaka. Och sen så liksom går det upp igen och så här. Men det är verkligen höga toppar och djupa dalar. Men när den kreativa processen får se ut så, det är ju då det blir som bäst också, tycker jag. För då har man ju liksom hittat in i det som är så här längst in. Men det är jobbigt, tycker jag. Man önskar att det skulle bara vara lustfyllt hela tiden, men det är det ju inte. Jo. Ja, jag har en liten fråga, för att jag själv kan känna med just kreativ process att det är väldigt ofta, man tror ju att så här, när man är på bra humör så är kreativa processen bra, men det brukar vara nästan tvärtom för mig. Hur känner du inför det? Känner du inför det? Ja, för att, och det handlar ju otroligt mycket om att hitta ett fokus. Och är man för glad, då har man ju lust att sitta framför en dator och på knappra. Alltså då vill man ju ut i solen typ. Nej, men det handlar väl om att få fatt på huvudet på något sätt. Och det handlar om jag önskar att jag hade, det finns ju de som har jätteväl utarbetade konstnärliga processer och känner sig själv utan och innan. Det gör inte jag än. Jag kan inte säga att jag gör det. Gör du? Nej. Jag är 18 år, så jag känner att det ska jag inte göra. Du kan inte gömma dig bakom hur länge som helst. Men var kommer inspirationen ifrån? Är det liksom en händelse eller en situation, eller är det bara, kan det vara från tomma intet? Tomma intet, så svårt. Alltså det kommer ju varifrån som helst. Alltså det plockar man ju upp varifrån som helst. Och oftast, det kan ju vara någonting som man upplever nu som man har användning för om 5 år. Alltså det är ju, men det ska sägas, man måste ju vara otroligt snäll mot sig själv hela tiden. Det går ju inte att piska igång en kreativitet. Utan man måste ju så här, som prata till sig själv som till ett litet barn. Så vad bra! Vad har du mer att erbjuda? Så att man liksom så att man på något sätt så här lirkar upp. Så att det kommer så här. Så att det kommer i ett flöde. Och vad får du sketchidéer ifrån och sådana grejer också? Ja, men det allt kommer också möjligt. Ja, precis. Alltså, när man är på föräldramöten i skolan eller man är... Alltså, det kommer ju var som helst ifrån. Men det kommer... karaktärer i ens riktiga liv. Emma, nu är det dags för en till tittarfråga. Och den kommer ifrån Fanny ifrån Stockholm. Och den kommer här. Hej, jag heter Fanny och jag kommer från Stockholm.
Och jag undrar vad skillnaden är på att spela in film och att spela teater. Ja, skillnaden... Dels är det ju liksom lite kanske skillnad i storleken på spelet. Alltså att på teatern måste man ju tänka på att det sitter folk långt bak och inte hör vad man säger och alltså, du ska se vad man gör och sådär. Det problemet har man ju inte när man har en kamera så här. Men och sen samtidigt på teatern så får man ju lite skjuts av publiken. Alltså i koncentration liksom. Alltså, på teater är det ju mer som att det beror på vad man gör. Det finns ju liksom fjärde väggen teater när man liksom verkligen visar upp någonting. Men om man till exempel gör något som vi gör i Grotesco så är det ju hela tiden i samspel med publiken. Så då är det ju mer som ett samspel liksom. Men på film är det ju bara samspel mot skådespelaren och liksom... Jag såg ju också er pjäs på Scalateatern. Och då såg jag också att innan ni började pjäsen då, så gick ni runt i olika karaktärer till publiken. Och det var ju väldigt mycket improviserat. Hur övar man på improvisation och sånt? Är det bara något som bara göra tills man... Ja, jag tror det. Jag tror det. Ja. Jag tror att det är jättemycket övning. Sen finns det ju jättemycket kurser i improvisation och så här som man kan gå som är... Alltså det finns ju regler liksom. Riktiga improvisationsregler så där som man kan förhålla sig till. Men jag tror det är bara att göra det. Öva sig. Ja, absolut. Jag tänker också, du har ju varit programledare i massa saker. Du var till exempel i Grammisgalan 2018 och Guldbaggegalan också. Hur är den processen, tänker jag? Hur är det att du står där själv och kommer på allting själv? Eller har du liksom... Nej, då har man ju manusförfattare att göra med manus. Jag har också varit manusförfattare till andra programledare. Och jag tycker jag fortfarande inte riktigt hittat, om jag får säga det, det bästa sättet att jobba på. För att alltså som skådespelare, då är ju ens jobb att ta någons text och få den att flyga, oavsett vad det är för text. Men när man är programledare, då kan man ju vara med och påverka och förväntas liksom, och så här, är det här jag, är det här så här, att hela tiden, och att hitta den balansen tycker jag är svårt. Och också så måste man ju ge de andra människorna som är med och skriver utrymme så att de kan vara så kreativa som möjligt. För oftast får man ju väldigt bra människor att jobba med. Liksom, nu i Guldbaggen så hade jag hjälp av Babben och Kristoffer Garplind på P3. Så jag menar, man vill ju få det bästa utav dem samtidigt som jag ska hitta min väg. Så svarade jag på din fråga nu? Vad var din fråga? Ja, men du svarade tillräckligt tycker jag. Men jag tänker också, är det så att för att på Guldbaggegalan tänker jag också att man nämner ju också människorna som är i publiken oftast och nämner vad de har gjort oftast när man är programledare. Är det enklare då att skriva åt någon annan och säga lite skämt om personerna, eller är det liksom är det lättare eftersom att man själv då måste säga skämt? Ja, men precis. Men det är så här, men man vill ju vara med när folk... Då måste man ju känna att det är bekvämt att säga de där sakerna. Så man vill ju vara med i den processen. Men just Guldbaggen är ju svår för att det är liksom 2 publiker som ska underhållas. Det är både tv-publiken och de som sitter där. Och de som tittar på tv har oftast inte sett filmerna som man liksom hyllar. Så det är lite knepigt, just det jobbet. Så det är väl därför det blir mycket skämt om de som sitter där. För de känner alla igen. Ja. Vad tycker du rent så här, vad är enklast att skriva manus för? Är det folkliga Guldbagge-publiken, eller är det liksom Grotesco när du egentligen gör det du själv vill skriva? Ja, men precis. Det är ju alltid lättast att göra det som ligger närmast en själv. När man inte behöver tänka på så här, hur tas det här emot? Utan det var ju väldigt kul med senaste säsongen av Grotesco att vi fick enormt fria händer. Och inget större krav på att plisa någon publik heller. Liksom. Så att det är ju ett drömjobb på det sättet. Men får man skämta om allt? Eller vad tycker du om det? Ja, men det handlar väl om när man gör det, tror jag.
Det säger de som vet. Jag vet inte vad jag står i det, för man skämtar om allt. Alltså skämt, nu behöver vi inte prata så länge om allting. Men skämt kan ju också ha den funktionen att det enar folk eller liksom spräcker en ballong. Eller det kan ju ha många funktioner mer än att man bara skrattar åt det. Jag tycker nog att man får skämta om allt, men kanske inte med alla och precis när det har hänt. Men jag tror jag kopplar vad du menar. Ja. Nu ska jag avrunda med den klassiska frågan, och det är: vad händer härnäst? Hur ser dina framtidsplaner ut? Framtidsplaner, det som jag gör jag har precis dubbat en tecknad film, och nu jobbar jag på radio. Sommarvickar på Sveriges Radio på P3. Ihop med Kristoffer Garplind som är flitig där. Så det gör vi. Händer det något mer i höst? Eller jag kommer regissera en film. Är väl det jag jobbar mest med. Och skriva en pjäs för en teater. Så det är lite högt och lågt. Är det första du regisserar då? Eller är det, det är det. Så du bara testar nya grejer hela tiden? Ja, precis. Jag kommer inte tid att bli bra på någonting. Ja, så kan man ju också se det. Men det känns jättebra. Bra intervju, känner jag. Ja, vad roligt. Det tycker jag med. Vad duktig du är. Ja, men tack detsamma. Du var bra på att svara. Så. Men då får du ha en fortsatt trevlig sommar. Ja, detsamma. Ha det bra. Hej då. Ha det bra. Hej. Tack för att ni ville vara med oss idag. Vi ses nästa torsdag med en ny intervju. Medans kan ni gå in på vår hemsida rum.se för mer info om våra verksamheter. Hej då!